Oh, hej allihopa, jag såg inte att ni kom. Jo, det gjorde jag. Jag bara låtsas som att det inte syns. Jag skojar fan. Såklart jag startar igång när jag vet. Ja, då ska jag visa hur jag rakar mig. Men först ska jag få upp den här sladden. Ja, det är ganska pilleri ibland med sladdar. Jag typ, när jag kommer till livet med sladdar, då hatar jag mitt liv. Men alltså, jävlas. För så här orden. Idag ska vi göra en video som heter på svinang. Visa hur jag rakar mig. Det är nu senast i somras. Det är dags att köra igång det nu. Och när jag rakar mig tar jag alltid först mustaschen. Och då börjar jag alltid med här maskinen. Och sen kör jag med det här. Som ni ser att det lyser där grönt. Fast jag laddar alltid. Som ni ser, det lyser fortfarande rött. Börjar först det här. Mm. Så här. Mm. Så här. Mm. Mm, guys. Mm. Så här. Det går bra. Ibland kollar jag mig i spegeln när jag gör det. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Och det var då mustaschen. Mm. Guys, det var då mustaschen. Bara ta bort det sista. Mm. Yeah. Och nu ska vi ta bort skägget. Sen är jag färdig med videon. Så ska jag visa resultat i nästa video. Nu kör vi här nere. Oj. Mm. Och så är lite här på sidan också. Först. Det här är skägget då. Eller vad nu heter. Jag vet inte. Det är viktigt att kolla sig i spegeln när man rakar. För då ser man. Och det är typ så här jag rakar mig. Ska bara se om det var så i munnen. Det var det inte. Mayday. Inte mayday. Vad är det jag pratar om? Vi ska se. Ja, guys. Det är väl typ så här jag rakar mig ungefär. Då får jag tacka för att ni som tittar på denna video. Och nästa video då blir resultatet. Då säger jag gilla och kommentera. Och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela. Så missar ni alla ens video. Och prata inte när ni rakar er. När ni har skägmustasch. Då ska man vara munnen stängd. Annars kan det kunna vara hårstrå i munnen. Och raka er tidigare så att det inte blir för långt. För annars är det ont när man rakar sig med så här. Och säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Så på ringklockan och dela. Så missar ni alla ens video. Ha det bra, ni är bäst. Hej då. Nästa video kommer resultatet. Hej då.